Jag funderade allvarligt på att sluta som SFI-lärare, för det gick ju inte att vara lärare. Det var så att en dag kunde man ha 30 elever och börja med ett nytt arbetsområde. Nästa dag var 15 stycken borta och så hade det kommit nya. Så att det gick liksom aldrig att föra en kurs. Varje dag var ett avslutat kapitel. Och då hade vi en studiedag. Och temat på studiedagen, det var ju faktiskt Skolverkets krav på hur kan vi göra SFI mer flexibelt. Då var vi tre lärare och vi bestämde då att vi gör en heltidskurs för alla som inte har jobb eller praktik som kan komma alla dagar i veckan. Och så gör vi en distanskurs för de som jobbar 5 dagar i veckan som bara kan studera hemifrån. Och sen gör vi en flexkurs för de som kan komma några dagar i veckan. Jag blev jagad av en som ville sälja ett program till mig. Då var det just Peter Waldenbeck som ville visa programmet Lunis. Och jag kände att det här är det bästa program jag någonsin har sett. Det här måste vi få köpa in. Nu hade vi faktiskt läromedlet som vi hade saknat. Ett läromedel som eleven kan jobba hemifrån, på bussen. Alltså den här friheten att jobba var de vill, där de kan jobba och när de vill. Vi kunde ge läxor. Och vi kunde följa upp läxorna, vi kunde se vad var och en låg i sin studienivå och eleven kunde jobba individuellt på den nivå som just den personen var. Och eleverna är nöjda. Vi har ett lugn, vi har en progression. Vi har trygghet. Vi har väldigt kul med eleverna för vi känner dem. Det blir väldigt personligt.